spelarna så kommer ni vara de som står i mål såklart. Och agerar i mål i Arsenal till exempel, eller en avslutsövning och så vidare. Anledningen att du vill ha er här i grupper i vilka klubbar ni är ifrån är för att jag tänker dela upp er lite grann. Så ni ska spela med lite olika tjejer som ni normalt inte brukar träna ihop med, tänker jag. Jag kommer dela upp er i 1, 2, 3, 4. Och 1 är grönt, 2 är svart, 3 är lila och 4 är gult. Okej? Okay? Så går ni och tar varsin väst. När ni har tagit västen så går ni förbi där borta och skriver in er vilket nummer ni har, vilken färg ni har och ett namn och klubb. Okej? Okay? Är ni klart? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kan inte bli mer jämnt. Jättebra. Lite. Samlas igen. Bra nummer. Sandra. Sten. Så har vi typ Nelly Karlberg. Gula Fors. Ja. Emma Karlberg. Jag behöver inte observera. Nej, det är ju en tydlig skillnad. Det ser vi ju allihopa, eller hur? Och vilken färg är du? Vad kallar du dig? Gul? Ja. Ja. Och då är ni gröna då? Ja. Ja, det är ju fantastiskt fint. Är det någon som inte är uppskriven så kan ni komma till mig. Jag är 11. Jag är i single säsong 1 och sen sjöva. Vi kommer inte kunna läsa detta. Där är det sig. Gud, jag fick en gul. Hade du någon gul? Ja, de kallade sig gula. De skrev ju där. För de orange. Ja. Ja. Orange och alltså, gul. Det finns ju riktiga orange också. Ja, orange är målbar. Ja, men sen finns ju då... Ni får försöka ta upp detta, tror jag, på något sätt. Hej allihopa! Hej, hej! Det var ett glatt gäng som var här idag. Och ett modigt gäng också med tanke på vädret. Det är härligt att se det så många som dyker upp. Mitt namn är Ismet Ursic. Jag är huvudansvarig för Kamp Älvsborgs flickakademi. Och det är jag som kommer att sköta träningen idag tillsammans med mina kollegor som sitter där inne och dricker kaffe. Jag har det gott i värmen. De kommer ut alldeles strax. De sitter och planerar träningen så att de är här om någon minut. Vet ni vad vi ska göra idag? Är det någon som vågar gissa? Träna fotboll. Ja, precis. Och det brukar ni göra 2-3 gånger i veckan, va? Ja. Och det är precis så det ska kännas när ni är här också. Att ni gör något som ni känner igen. Det här är inget liksom som ni aldrig gjort innan eller så. Det här är ingenting som ni ska känna att oj herregud, jag kommer få den stora darren. Ut och ha kul och visa vad ni går för. Ge oss en chans att visa vad vi kan. Och så gör ni precis likadant. Ni visar oss vad ni kan. För som sagt, vi är inga övermänniskor. Bara för att man har den här klubbmärket så betyder det inte att man är världsmästare på det här med fotboll. Jag är lika nervös som kanske vissa av er är. Jag har aldrig träffat er innan. Eller träffat er lika lite som ni har träffat mig. Vissa av er som varit med på uttagningar och kanske tillfället eller mer. Så vi hjälps åt idag. Och gör det bästa vi kan. Och går härifrån förhoppningsvis med ett leende på läppar. Blir det bra så? Det var trevettigt. Ja. Härligt. Nu vill jag att vi går ihop 2-2. En boll. Bollarna kommer ligga, de ligger i säckarna där. Och tjejer, vi börjar med en tjej med boll på straffmålslinjen och den andra 5 meter högre upp i banan. Kör du 5 meter högre upp eller? Ja. En boll. Oskar över till andra sidan. Står med varsin boll.
fart. Passning. Stopp där. Snabb fot i sättning. Höger, vänster hela vägen. Okej. Nu kör vi. Kom igen. Tillbaka i brusthöjd på kompisen hela tiden. Okej. Okay. Kör vi. Petra från Sjömark. Anders Johansson heter jag. Ja. Bergdahl. Kom igen! Nu ska vi göra en sista sak. Och vi ska avsluta med en tävling. Okej? Okay? En tävling, det är skitkul. Alla älskar att tävla. Så vi ska köra en klassisk ribba. Ja, vi ska skjuta bollen. Träffa ribban. Okej? Okay? Närmast ribban vinner. Träffar man ribban så är man jättebra. Så vi ställer oss upp oss här. Judith, den bollen där nere. Nummer 3, 4 och 5. Du kör när du själv är redo. Ja, det. Ja. Det är superbra. Mål! Det är ju dit. Ja. Och att han fick med det där på finnen är helt otroligt. Det är och så den tredje kan bara liksom driva ner mot kortlinjen och sen in. Så jag tar nästan hela den halva. Det kan du lugnt göra, tror jag. Där kör vi av som det är. Övning nummer 2. Det är Mantze som kommer att hålla i den. Han kommer att presentera den för er alldeles strax. Och då är det tjejerna i grön som går dit. Får vi se hur många som sticker nu. Tjejerna i gult. Ni kommer få Oskar som instruktör och ni kommer hålla till i straffområdet i en övning som heter trelagsspel, där två lag spelar mot ett. Men du får klara lite närmare, Oskar. Yes. Så ni följer med Oskar. Och tjejer i lila, ja, då blir det backen. Löpning där uppe. Nej, jag bara skojar. Nej. Jättebra inställning annars. Kanon. Du var på väg dit. Härligt att se. Det vi kommer göra, vi kommer spela Arsenal. Ja. Känner ni igen den övningen? Ja. Kanon. Ni kommer få Jeffrey Bengtsson som är instruktör där borta. Så ni åker dit upp. Du behöver en till. Ja, ska vi se här. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ni 3 i ett lag. Ni 3 i ett lag. Och du får vara med i alla tre lag. Ja. Så slipper vi dela dig i tre delar. Ja. Ett lag ska ha boll tillsammans med ett annat lag. Och då ska det tredje laget jaga bollen. Ni har säkert kört den. Är det ni som jagar, bryter ni bollen, så ska ni ha bollen tillsammans med det laget som inte tappar bollen. Så tappar ert lag bollen, ska ni jaga, och då kör de två ihop. Är det ni som tappar, så kör ni två ihop. Okej? Okay? Och du är med som fri gubbe i alla anfallande lag. Fem passningar, va? Fem passningar mellan er för att kunna vända på spelet. Och ni två som är kvar här får bryta. Okej? Okay. Kör vi! Gröna jagar, gröna. Igen. 2, 3,
Fyra. Okej, okej. Snabbt ut, snabbt ut. Tre. Fortsätt, fortsätt. En. Två. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Den är inte ute. Ni måste ut med båt. Två. Tre. Fyra. Fem. Bra. Nu över om ni kan. Perfekt. Bra. Ah. Okej, tjejer. Håll lite här. Håll lite här. Den ena gruppen här kommer att driva bollen genom konerna och sen försöka komma till avslut så snabbt som möjligt när man kommer till straffhållslinjen. Innan tjejen här har kommit till avslut så ska tjejen i mitten här driva ner bollen och passa till henne så fort hon har kommit till avslut. Få tillbaka pass och komma till avslut direkt. När ni två kommer till avslut ska den tjej som är här och den tjej som är här avvakta ett inlägg som kommer därifrån och försöka komma till avslut på det inlägget så snabbt som möjligt. Och då är det viktigt att ni tjejer som står där nere att ni börjar redan löpning när hon i mitten börjar sin löpning. Ni ska ju hela vägen ner och sen komma till inlägg. Okej? Okay? Är det svårt? När ni har gjort ett, när ni kommer till avslut där, då går ni till mitten. Mitten går ut dit och gör in, kommer till inlägg och sen hela vägen ner så börjar vi om. Okej? Okay? Dela upp här, varsin boll. Fyra och glöm inte att ta med bollarna efter ni har skjutit. Nej, precis. Ta med bollarna. Det ligger bollar där ute med. Kommer ni inlägg? Jättefint, härligt! Ja! Det är lite kul idag, tjejer! Ja! Härligt! Det är ungefär så här vi tränar i akademin. Vi är inte lika många som ni var idag, därför vi var uppdelade i fyra olika grupper. Men däremot så är det väldigt mycket sån här typ av träning där man själv äger beslutsrätten. Alltså vi spelar väldigt mycket och vi vill att ni ska själva besluta vad ni vill göra med bollen. Det är väldigt sällan vi har bestämda passningsvägar, där vi ser liksom passning från punkt A till punkt B, löpning C eller något sånt där, utan det är som sagt, det är väldigt, väldigt mycket spel. Och det tror jag stenhårt på och även mina kollegor som jobbar med mig. De är inne på samma spår. Och det är det som utvecklar mest och bäst. Jag vill tacka er enormt mycket för att ni dök upp idag. Och jag är helt övertygad att vi kommer att se fler av er längre fram. Både under året och även nästa år. Stort tack för idag, tjejer.
bollar tar vi med oss dit ner i det hörnet där. Samma sak med konerna och västarna. Västarna har ni... Vad är det? Bra, Sola! Varsågod! Vad ska jag lägga dem? Där nere är de. Jag valde att jag gjorde så att jag... Hej, Karin!